på. Det är hårt här i snacket i pausen. Åh, vilken bra boll det där är! Och det är 2-0 för gästande team Thorengruppen. Det är en perfekt boll. Han tar över steg, lurar bort Hansson och så kommer ju målet där igen. Ja, det gör ju det! Vändningen är ett faktum här på Umeå Energi Arena när vi konstaterar att Gino Berg sätter ledningsmålet. Och vi kan väl notera då att två av de här målen som har kommit, vi ska se på den här då, när Berg gör på det här sättet igen, och det blir en retur som gör att Gino Berg får utöka hemmalagets. Kort ansats på Berg. Berg lägger in den i mål. Bra straff av Gino Berg. Här på Umeå Energi Arena. 1-0 till Täby. Kunde stå 2-0. Står nu 2-3. Ytterligare reducering. Och så är det Berg som har kommit in precis. Han har fart under. Gino Berg. Ja, blir stoppad där lite grann av. Gino Berg.